Välkommen Henrik Tomé, vd på Sonetel. Tack så mycket. Ni har ju precis levererat er rapport för det fjärde kvartalet. Vad ser ni som det mest positiva och negativa i den rapporten? Ja, det mest positiva det är ju det att vi har kommit igång ordentligt med att bygga det som vi har sagt att vi ska bygga, nämligen då en AI-assisterad app för kundtjänsthantering i småbolag för hantering av text och tal som kommer in till småbolag. Och det är det mest positiva. På den negativa sidan skulle jag säga det att vi har väl levererat lite mindre tillväxt i den gamla affären, nämligen det här med internationella telefonnummer med vidarekoppling, än vad vi hade hoppats på. Avvikelsen är väl inte så stor, men jag hade själv hoppats på att vi skulle leverera lite mer än så. Om vi blickar framåt, vilka är de största utmaningarna ni står för inför nästa år? Ja, den största utmaningen är ju naturligtvis att vi har sagt att vi vill erövra världen och vi ska ta stora sjumilasteg i den processen. Och där handlar det om att dels få klart den här appen som vi bygger, eller apparna, tjänsten, software as a service-tjänsten som vi erbjuder, som då ska ta hand om kundtjänstfunktioner i riktigt små bolag med AI-moduler och så vidare. Och all form av mjukvaruutveckling har naturligtvis risker i form av möjliga förseningar och liknande. Så det är en utmaning att se till att vi håller koll på alla de här olika projekten och se till att det inte blir några allvarliga förseningar. Nästa steg under kommande året, det är ju att se till att vi får en spridning på den tjänsten, att vi påbörjar den kraftiga tillväxten vi hoppas på med en viral spridning. Och där har vi naturligtvis våra 800 000 användare som en bas för att, så att säga, sätta igång pumpen. Men det är mycket andra aktiviteter som måste göras. Så det är utmaningen under det kommande året som är den viktigaste biten att fokusera på. Du nämnde ju lite grann om det här. Men hur arbetar ni för att få fler betalande kunder? Mm. Vi har ju två separata spår. Egentligen har vi väl tre separata spår. Det ena är ju vår befintliga verksamhet med att sälja internationella telefonnummer med vidarekoppling till småföretag. De sätter upp numret på hemsidan och ett nummer som är nära deras internationella kunder, ökar trovärdigheten och kan få mer försäljning så att det blir lättare för deras kunder att komma i kontakt med dem. Och här jobbar vi ju traditionellt med Google AdWords, att jobba med rätt leverantörer för att, så att säga, få upp antalet konverteringar, nya kunder per dag. Men sen så ska vi ta tag i en gammal hemläxa som vi har sedan många år tillbaka, nämligen det här med search engine optimization, det vill säga att jobba för att fler ska hitta oss utan att de måste komma via en annons. Och där har vi historiskt sett inte gjort något alls. Vi har en jättestor hemläxa, vilket är bra, för det innebär att det är en stor potential. Sen har vi också vårt API, det vill säga ett slags maskinellt gränssnitt mot vår tjänst som gör att andra tjänsteleverantörer kan integrera vår tjänst i sin om de vill. Och det ska vi släppa, vilket möjliggör då att vår tjänst kan säljas av andra utan att vi behöver göra det direkt till slutkunden. Och sen har vi naturligtvis det som är det viktigaste, hur vi ska bygga tillväxten i den här långsiktiga nya modellen med, så att säga, kundtjänstfunktion för det lilla företaget som, så att säga, är bortom bara det här med telefonnumret. Om vi tittar till er rapport nu så har ni i samband med den indikerat nya investeringar i conversations and web widgets för ökad kundnytta. Berätta lite mer vad det handlar om. Ja, conversations är egentligen i grunden en slags chattmotor för textkommunikation. Och allt vi erbjuder kunderna att göra måste ha någon slags motorväg för att skapa kommunikationen mellan vår kund och deras kund. Och det kan vara telefonsamtal, det kan vara chatt, det kan vara video och så vidare. Och då har vi som ett första steg börjat med att bygga conversations som en enhetlig motor för all den typen av kommunikation. Även om det är sms-kommunikation med kunderna eller kommunikation integrerat med Twitter eller Facebook private messaging eller liknande. Så att all kommunikation landar via den här nya, ska vi säga, stommen för kommunikation som vi kallar för conversations. Men där använder vi då en befintlig open source-lösning för själva den biten och får allt det här med videokommunikation och så vidare på köpet. Det möjliggör också att vi kan leverera intern kommunikation till de här småföretagen, även om det inte är huvudprodukten. Men det kan vi lämna med på köpet i det här. Så conversations är
bäraren för de nya tjänster som ska in i de nya apparna som vi håller på att utveckla. Så vi utvecklar nu helt nya appar för Android, iPhone och för webbappen då. Och där är Conversations motor. Webb-widgeten, den handlar ju om att vi ska hjälpa våra kunder, småföretagare med kanske upp till 5 anställda, att hantera den inkommande kommunikationen som kommer via deras webbsida. Och det kan dels vara chatt och det kan vara röstkommunikation. Och för chatten så ska vi då leverera den funktion som poppar upp på deras hemsida som säger, behöver hjälp? Eller kan jag hjälpa till med någonting? Har du några frågor? Och där deras kunder, de skriver in någonting i den här webb-widgeten, så dyker det upp i Sonnetel-appen hos vår kund och de kan svara med AI-stöd som kanske föreslår ett svar utifrån vad vi har lärt oss om deras tidigare konversationer. Så att webb-widgeten är det som möjliggör för våra småkunder att utan någon form av teknisk kompetens få chattfunktionen på sin hemsida. Sen kommer vi dessutom använda i den webb-widgeten funktionen att logga vad deras kunder gör på hemsidan för att kunna hjälpa till att förutspå. Det här verkar vara en extra intresserad kund, ta hand om den här extra noga eller de här är intresserade av de här sakerna för de har varit på de här sidorna och tittat. Så webb-widgeten är på något sätt vår förlängda arm ute på vår kunds hemsida. Både för kommunikationen och även för oss att se vad deras kunder gör för att säkerställa att vi ger bra råd kring hur de ska hantera den här kunden. Om vi ser till er Webly-integration, kan ni se några effekter nu? Vad händer? Ja, Webly-integrationen blev ju klar för ett par månader sedan och vi har sett ett visst intresse, men som vi prognoserat så hade vi inte några stora förväntningar på att vi skulle få en enorm mängd med användare omedelbart från Webly. Utan vi ser det här som en första integration där vi då i första versionen bara möjliggör för kunderna att köpa ett telefonnummer. Men nu väntar vi tills dess att den här webb-widgeten är klar, som är naturligtvis ett annat universum i form av mängd funktionalitet och värde som vi levererar. Och ska då föra in det i den Webly-integrationen vi har. Och därefter föra ut det här i andra plattformar som vi tittar på som har var och en miljontals användare. Så att projektet har varit väldigt lyckat. Vi har fått användande. Men än så länge så är det ganska tidigt i processen. Tack Henrik. Tack så hemskt mycket.